eventen och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i eventen och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i eventen och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i eventen och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i eventen och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i eventen och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Och spela lite Dota och pusha på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pusha på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pusha på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar.